Kort i Leif. Du verkar glad. Hej på dig, välkommen. Hej, hej. Vad är det för Drive. Drive. Och det är lite Drive. Det är lite Drive. Är det Volvo Drive? Ja, det är Drive-igt här. Ja. Är det bror till den där andra? Ja, det är bror. Ja. Är det bara kundsyskon allihop eller? Ja. Ja, men jag kanske kommer att fråga om det i alla fall för resten av Oslo. Ja. Jag vet inte. Han har knut på. Ja, orkar du gå med han? Är det säkert? Det får jag se. Ja, det är svårt. Pusta ut ett tag. Ja, försök om du vill. Drive. Han drar, men han vet inte vart han ska. Nej, det är bra det. Ska vi ta sen? Han känner leksaken. Han har spesierat honom då. Ja, han trodde nog att det var lek redan när vi kom. Det är därför han drog hit. Jag sitter på fest. Kolla om den är tjock. Vi får se. Är du beredd? Ja, lugnare. Jag gammal. Gå tillbaks. Så långt var det. Nej! Nej! Han har ruskat lite grann. Så. Kan du bolla hit utan mig? Det kan bli kul då. Ja, ja! Vi skulle behöva ta hit vart på kontoret och vattna lite. Bra. Han kan lite. Kan han pojke? Lite sjunker en bit. Går vi till nästa? Det är fel på GPS. Thank you.
sätt dig på hög där. Kille, du är duktig. Kan du bli polishund, kille? Ta på framsidan där och kola ner. Sätt dig på hög. Nej, inte bita. Ja, jag tänkte köpa en lindor. Men du! Jag får inte på sig det. Han tyckte det var det. Sätt dig på hög. Klappa om oven. Är det någon som är dum med henne också eller? Ja. Lite dålig lyden. Fram och demaskerar. Ja, låt den nog mota dig till. Nu tar med den. Kom, tack. Ja, gå över till nästa då. Ta av huvan direkt. Jag kollar vart de kommer ifrån. Det finns fler. Det är bra av sig skogen. Ja, det är en sån vecka på stan idag. Ja, just det. Så det hund. Kan du stoppa undan den där? Det är så spännande.